göra mål på skeppisbåt där ute ska vi se den som är stort snabba på Dalm. Häcksbågarna är det, men det är det riktiga träd med det skeppisbåten är snabba på Dalm. Det är som flygar den, det är det som är där som är snabba på Dalm. Det är det som är där som är snabba på Dalm. Där bakom har vi Åström och sen har vi Johansson och Erik Högström. Det är Robin Melin i Göteborg, det är han borta. Då är det Jörgen Wannenberg som är första platsen. Det är bara